I cannot stop knitting. My skeins turn into mittens, cardigans, socks, and I knit stitch after stitch, row after row on my needles. With the rhythm, like the waves and the beating of the heart, my yarns run through my fingers day and night and in between all the things that are called life. Just one more row and one more and one more. The soft and peaceful rhythm of the knitting provides opportunities for thoughts, feelings and discussions about life in general and knitting in particular. A warm welcome to Kanabornia podcast. My name is Sofia and I live in Sweden, so most of this podcast is in Swedish, but you can always find English subtitles in the settings. Jag kan inte sluta sticka. Mina nystan blir till vantar, koftor, sockor och jag matar fram, maska efter maska, varv efter varv på mina stickor. Med en rytm som liknar vågorna och hjärtats slag löper ulltrådarna mellan mina fingrar, natt och dag och mellan allt annat som kallas livet. Bara ett varv till och ett till. Stickningens mjuka, taktfasta och rofyllda rytm ger upphov till tankar, känslor och samtal om livet i allmänhet och stickning i synnerhet. Jag heter Sofia och jag önskar dig varmt välkommen till Kanabornia podcast. Hej! Välkomna till skogen där jag sitter idag och stickar. Och tänker mig en liten stund tillsammans med er här i ett nytt avsnitt. Jag vill börja med att tacka så mycket för alla fina kommentarer på det förra avsnittet. Äntligen känner jag att jag är igång med lite bättre fart på avsnitten efter ett lite längre avbrott på grund av livet som jag berättade om i förra avsnittet. Det är fint att få så många fina kommentarer från er och se att de här sakerna jag pratar om känns viktiga och angelägna för många. Jag tror ju att det är så fint att hitta någonting att rota sig i, att känna sig jordad, och för mig är det ju som jag pratade om i förra avsnittet, tro, hopp och kärlek. Min tro, mina nära vänner och barn och förankringen i naturen och den här starka inre kompassen som jag känner att jag har, där jag finner vägledning. Jag tror på det här att hitta sin trygghet, att jorda sig, att hitta en egen bas, att finna tryggheten på något sätt som vi har inom oss allihopa. Och jag tänker ofta på det här med ödmjukhet som jag tror också, eller känner starkt, är en väldigt viktig egenskap, ledstjärna, att vara ödmjuk. Och samtidigt som man är ödmjuk kan man vara stolt, för det handlar inte om att vara ödmjuk att det är någonting negativt i det, men det känns som att samhället idag är så starkt individualistiskt och ödmjukhet tycker jag inte alltid får så bra plats. Men jag tror att det är väldigt, väldigt viktigt att
förstå att vi är små i ett större sammanhang. Och det tycker jag att jag känner så starkt på ett väldigt positivt och grundande sätt när jag är i naturen, i Guds skapelse. Att jag är en liten del, men den ödmjukheten är som sagt bara någonting positivt. Det är ju ett motgift till högmod och sådana krafter. Så jag känner att det är ett väldigt fint sätt att grunda sig för mig, att vara ute under den här fantastiska himlen som välver sig över och se ut över havet. Jag tänkte idag att jag skulle filma så att ni skulle ha havet som bakgrund bakom mig, men det blev för blåsigt och knasigt ljus. Så att jag får filma lite hav till er och visa efteråt. Jag har havet bakom kameran och skogen bakom ryggen. Så här mellan hav och skog trivs jag väldigt bra. Och jag sitter idag alltså och stickar på en kofta som jag inte hade börjat på sist. Det har gått på bara en dryg vecka. Så har jag stickat det här, början på koftan som ska klippas upp här sen. Nu ska ärmarna snart anslutas. Här är den ena ärmen och den andra är också på gång. Den här koftan är ett norskt mönster. Jag lägger en länk till mönstret. Det är inte mitt mönster alltså, utan det är ett norskt mönster och den heter, jag tror att den heter Signes kofta. Jag blir lite osäker. Helle heter hon som har designat den och jag lägger i alla fall länk till mönstret här under där man kan lägga det. Och jag stickar den i Rauma finull som jag använder de här färgerna som är färgade på grått som jag är väldigt förtjust i. Och det är 2 olika blåa och en mörkröd. Och sen så man skulle sy fast pärlor var tanken i mönstret, men jag har stickat fast pärlorna på samma sätt som jag stickar fast pärlorna på mina sockor, mitt mönster Skogens hjärta som jag gjorde i julas. Så trär jag på pärlorna innan och stickar fast dem. Och det tycker jag blir väldigt fint. Sen ska jag brodera runt här också. Den här koftan hoppas jag ska vara klar om en vecka, för då är jag på väg till Trondheim och min tanke och dröm är att ha den här koftan på mig i Trondheim. Vi får se om jag hinner färdigt. Men jag tycker att det är härligt att ha fått tillbaka min stick-mojo. Den här lusten att sticka mycket och länge och känna att jag har ett mål med någonting jag vill bli färdig med. Det var länge sedan jag stickade ett helt plagg. Det var nog i höstas jag gjorde färdigt min andra blåa kofta med flätorna. Men nu har jag som sagt en väldig lust att få ha den här fina koftan på mig i Trondheim. Och Trondheim har jag varit på väg till. Det här är 3:e året på min pilgrimsvandring på Sankt Olavsleden. Jag har i 2 års tid vandrat ensam tvärs genom hela Sverige. Från svenska östkusten vid Selånger utanför Sundsvall till Åre och Duved, Tännforsen, nästan vid norska gränsen. Och i sommar är tanken att komma fram till Trondheim det 3:e året. Och tidigare har jag vandrat ensam. Nu får jag komma fram till Trondheim tillsammans med min kärlek. Och det känns fantastiskt fint att få komma hem på så många olika sätt och komma fram. Komma hem, tanken med pilgrimsvandringen tänker jag är att komma hem i mig själv. Ännu ett sätt att grunda mig, att komma fram till ett mål som har varit utsatt länge och jag har varit på väg till länge. Att komma hem i den inre och yttre resan som en pilgrimsvandring är och även landa ännu starkare i mig själv och i min tro, mitt förhållande till Gud, och jag kommer hem även i kärleken. Det är fantastiskt vackert, så att det känns lite som en saga att få komma fram till Trondheim i år.
Jag har ju varit i Trondheim tidigare flera gånger och även gjort det här mönstret på Trondheimvanten som har blivit väldigt, väldigt populärt över hela världen, men särskilt i Norge såklart. Och det finns ju både en vante och en mössa och en halsduk i det mönstret. Och jag är väldigt stolt och glad över det och tycker att det är roligt att det är så populärt. Så Trondheim har så många olika betydelser för mig. Jag läste om Nidarosdomen redan i 20-årsåldern när jag studerade konstvetenskap och specialiserade mig på medeltida kyrkokonst. Så jag hade längtat till Trondheim väldigt länge när jag kom dit första gången då när jag gjorde vanten för ett antal år sedan. Sen har jag varit där på Mittnorsk strickefestival och jag har varit på en annan stickretreat i Orkanger och träffat vänner där och har väldigt många fina härliga minnen och nu får jag komma dit på ett helt annat sätt och det blir jättefint. Så det ser jag fram emot. Vi får se om den här koftan hinner bli färdig. Ja, och annars så tänker jag att nu startar den här mysteriestickningen som mer blir en pusselstickning som jag började prata om i förra avsnittet. Och det är ju den här sjalen som är pusselsjalen. Jag kommer att släppa mönstret i delar som ledtrådar på Ravelry. Så man köper en pdf med i första skedet så släpps information om vad man behöver för att vara med och vilka datum som de olika ledtrådarna kommer. Och sedan så kommer de med jämna mellanrum tills sjalen är färdig. Och sen kan man såklart fortsätta sticka den här pusselsjalen i sin helhet om man vill. Men jag tänker att det kunde vara roligt att göra som en nittelång tillsammans. Så mer information om det släpper jag här i samband med det här avsnittet även på Instagram där mitt konto heter Kamebornia och på Facebook där jag har en grupp som heter Kamebornia Nittelång. Om du inte är med där så är du varmt välkommen att hoppa med i den gruppen. För där kommer jag att lägga ut information hela tiden som den här nittelången håller på. Både på Instagram och Facebook. Och sen i nästa avsnitt av podden får jag ju såklart fortsätta prata om den sjalen. Men det avsnittet kommer att komma efter min Trondheim vistelse. Så nu tänkte jag visa er lite hav och hoppas att ni får mycket fina stickstunder och att ni har härliga garner att omge er med och skapa vackra varma saker i. Jag har så många stickidéer till hösten och känner att när mitt liv håller på att landa på flera olika sätt som känns fantastiskt fina så blir det också ännu lättare att fokusera på mitt arbete med min design och med den här podden som jag tycker är så roligt och givande och jag lägger ut lite mer saker till mina patrons här framöver också. Jag är så tacksam att ni finns där och stöttar mitt arbete. Men nu ska jag som sagt filma lite hav och skog till er och jag ska bada och ni ska få följa med på ett annat litet segment här i podden. Så ta fram en stickning och om du inte har gjort det redan och någonting gott att dricka, kanske en kopp choklad eller lite kaffe eller te eller vad du tycker om. Så följ med. She sat in below a thorn, fine flowers in the valley, and though she had a sweet babe born, and the green leaves they grew early. Smile, Mrs. Sweet, my bonny babe, fine flowers in the valley.
She's hauket a grave by the light of the moon. Fine flowers in the valley above, she laid a sweet babe in, and the green leaves they grow early. As she was going to... Hej igen. Jag hoppas att vinden som blåser så ljumt och skönt här omkring mig inte stör inspelningen för mycket. Jag vet att den gör det ibland. Jag försöker sakta men säkert lära mig mer om tekniken och min mikrofon, och jag vill så gärna ta med er utomhus, men det är nästan alltid lite vind, och ibland förstår jag att det kan störa ljudupplevelsen, men jag hoppas att det ska fungera bra, och jag känner att jag lär mig mer och mer om hur jag ska få det att låta bättre, så att ni hör det ni ska höra och inte störs så mycket av andra ljud. Jag sitter här och stickar på koftan. Jag har kommit lite längre för att det har gått några dagar, 2 dagar sedan jag spelade in det förra segmentet. Och nu ska jag ikväll sätta ihop min kofta. Ärmarna har blivit längre nu, så att de ska sitta här på sidorna. Nu ser man att det är på gång att bli en kofta. Och det är tur, för att det är bara några få dagar tills vi reser norrut för att ta oss till Trondheim. Och jag vill ju så gärna ha den här koftan i Trondheim. Vi får se om jag hinner färdigt. Jag känner samtidigt att blir jag färdig så blir jag, och annars så kanske den blir färdig i Trondheim, vad vet jag. Den är i alla fall en kofta som hör ihop med den här resan för mig. Jag stickar ofta plagg, ibland en mössa eller sjal, ibland en kofta, ibland ett par sockor till eller under en resa, för att på något vis samla minnena i plagget, i maskorna. Jag tycker det är så fint, en sån fin tanke. I februari när jag var uppe i Norrland en hel månad, så hade jag ju stickat Skogafjäll, den här gröna härliga oktröjan i Let Loopy. Och den betyder väldigt mycket för mig, från alla minnen från den resan. Så nu får vi se hur det går med den här underbara blåa koftan. Jag ser framför mig hur jag kanske kommer att sitta under resan och brodera små detaljer på muddarna här runt pärlorna, för här ska det ju vara lite broderier och annat fint. Och sen kommer jag också under resan att sticka på den här sommarpusselsjalen som jag har pratat om. Här är början på den som jag tänkte sticka tillsammans med er i Nittelången. Sommarens pusselsjal alltså. Den vita som jag har visat tidigare här, den har jag stickat i ett lite speciellt garn som är så fint, som kommer från Norrfrids lantbruk. Det är ull från klövsjöfår på Norrfrids lantbruk, men spunnen på Bovens spinnhus. Och det här, nu stickar jag en i Rauma finull. Man kan ju på en sjal använda ganska många olika garner, vad man tycker att man har hemma eller vad som passar, eller liksom lite så hur man vill att den ska vara. Men ett, vad ska man säga, sports som Rauma finull, ungefär den tjockleken tycker jag är ganska lagom på den här sjalen. Så att mönstret är skrivet för det. Men det kan man ju anpassa, och så ser man hur stor eller liten sjal man vill göra. Den börjar här uppe. Och det beskriver jag ju i början där hur man gör det. Och sen så stickas den, det blir en stor trekantssjal. Så man stickar fram och tillbaka så här och ökar under tiden så att den blir större och större trekant. Så jag hoppas att ni är många som ska vilja vara med på den här pusselnittelången i Facebookgruppen Kamerbornia Nittelång och på Instagram under hashtaggen som jag stoppar in här så att ni kan följa den. Jag tänker att
resor är så speciella, för att de är ju verkligen någonting man ser fram emot innan förhoppningsvis och drömmer om, och det är ju en del av upplevelsen, en ganska stor del av upplevelsen, att få planera och vänta och längta och se fram emot. Och sen medan man är med om det så är det ju en upplevelse, och efteråt så har man minnen att vårda. Så det är som tre delar, väldigt fint. Och jag ska ju som sagt försöka hinna sticka ordentligt på den här ikväll och få den färdig på några dagar, eller nästan färdig. Och jag ska göra bokföring och jag ska skriva mönster och göra andra jobbsaker vid min dator och mitt skrivbord, och packa ryggsäcken och smörja in vandringskängorna, och sen så bär det snart av norrut. Och jag ser fram emot att få berätta om det senare här i podden också. Ett stort och varmt tack till alla som stöttar Camebornia Podcast genom att vara månadsgivare via patreon.com/Camebornia. A warm thank you for supporting Camebornia Podcast by being a patron at patreon.com/Camebornia. Tusen varma tack till våra annonsörer som vi vill lyfta fram och varmt rekommendera. Ullcentrum som finns på ullcentrum.com. Ullcentrum finns även på Öland. Och där hittar du härliga mjuka ullgarner i svensk ull i mängder av färger och även en hel del annat fint. Yll och Tyll som är den där alldeles fantastiskt mysiga garnbutiken i Uppsala med ett brett utbud och kunnig och hjälpsam personal. Yll och Tyll finns också som webbutik på yllotyll.com. Yarnesty, Anna Friberg som är stickdesigner och tech-editor. Du finner Anna Friberg på Ravelry och Instagram som Yarnesty.